Kära vänner, det är sommar, det är sol och det är, ja, det är fred. Och det är fredagen den 29 juli 2022. Fredagar, då är det någonting som drar till sig. Det konvergerar och då är det dags för ett fredagsmys. Ja. Jaha, och händer det någonting i världen eller är det precis iskallt alltihopa? Händer ingenting, det är stilla. Som vanligt, det största av tack för allt ni gör. Det är nu det behövs. Det är nu vi utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Det vet omvärlden också. Så är det. Spännande. Måste jag säga. Ni ska ha det största tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha det största tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är viktigt nu. Och ni ska ha det största av tack för att ni hjälper till och följer underbloggar. Och kanske just nu är det viktigt med det här Free People's Movement. Det är omvärldens fönster in i kärnan. Enkla, korta, sammanfattande klipp. Fantastiskt, helt enkelt. Ja, dagen till ära tycks det gå att dela YouTube-klipp på Aftonbladet för första gången på länge. Jag vet inte. Gallarhornet blev kärlarhornet, helt enkelt. Tänk så det kunde bli. Jag hade ingen aning. Jag hade vi inte helt enkelt. Till hösten kommer Ryssland att ändra sin strategi, säger man nu. Ja, angående vad som händer i Ukraina och lägga på bordet ett trumfkort i form av kärnvapen som avskräckande medel. Jaha, det verkar ju konstigt här. Hur är det här egentligen? Ja. Som sagt, höjer man ribban nu ambitionsnivån över Ukraina? För Ukraina, vad är det för någonting alltså? Och Ryssland är väl knappast roat av att ha någonting in på knuten. Det var väl, hur var det där egentligen vid Sykes-Picot där och med Saren? Var han inte heller så road av det där, jag fan med? Det där tycks gå igen alltså. Historien spelar upp sig själv fast liksom baklänges istället på något vis. Kan det finnas en plan? Kan det finnas en strategisk planering? Kan de krafter som samfällt koordinerat motverkar den djupa staten har liksom gjort en plan innan de börjar med det här? Eller skrev de till verket helt oförberedda och ja, så att säga, lagade efter läge? Eller finns det inga krafter helt enkelt? Det kanske är som defaitisterna säger. Det finns bara en spelare som kontrollerar båda sidorna. Och systemet är inte skuldmättat, alltså det valutafinansiella systemet, det monetära systemet, det är inte skuldmättat. Det är inte skuldbaserat heller då, antar jag. Och för att komma ur det här på ett lite enklare sätt kanske, så kanske man så att säga tar till de pedagogiska grepp och metoder som krävs för att få med sig folk lite grann. Kan det vara så också? Man kanske pratar lite om guld och silver och lite krypto kanske och sådär liksom. För själva verket så måste det finnas en målsättning bara. Det är allas bästa eller inte. Enskild nytta. Eller allmän nytta. Det är liksom den avvägningen man måste bestämma sig för att göra. Förr eller senare. Det är ju konstigt. Det är ju konstigt. Kanske krypto är en del av det här kanske. Kanske är det till för att väcka folk. Och folk ska börja fundera på det här överhuvudtaget.
Nej, det är väl underrättelsetjänstbaserat det där också. Det är så mycket som är det. Precis som techjättar och annat. De är också det. Mm. Underrättelsetjänstbaserade. Mm. Medieplattformarna. Konstigt. Det där är konstigt. Mm. Jag måste säga att det är imponerande att se den utveckling som ni har. Det är jätteroligt, tycker jag verkligen. Jag tycker det är fantastiskt. Ja, och den här konfigurationen i Ukraina nu med så att säga failed state-begreppet. Är det där en stat ens? Eller vad är det för någonting? Jag vet inte faktiskt. Mycket speciellt är det i alla fall. Det är helt säkert. Garanterat. Och man kan väl säga att rätt mycket av det här styrs från Kreml i alla fall. Om man vill vara lite återhållsam i det här. Mm. Det är mycket kring det där. Alltså det, när Sovjetunionen kollapsade och ja, hur var det där med statskupp som Gorbachev tyckte? Han tyckte väl att Jeltsin hade väl gjort någon statskupp. Och sen utsåg Jeltsin också någon lirare. Ja, det handlade med Putin, ja just det. Han finns ju på den här bilden också. Med Donald Trump. Donald Trump hade något att säga om 9-11 en gång i tiden, tror jag. Var det inte så? Mm. Recep Tayyip Erdogan, han känner till det där med Derin Devlet i alla fall, det är jag säker på. Mm. Det är säkert, det är djupa staten alltså. Ja, ja. Och så har vi han då. Xi Jinping. Som underlivsporslinet pratade om med häromdagen. Det är ju lite underligt. Ja, hur är det där? Har han någon kännedom om det här med djupa staten, tror jag? Ja. Han måste ju ha en liten aning om Kinas kommunistiska parti, att det existerar. Det känns i alla fall som en rätt så rimlig grej att anta. Ja. Och han kanske känner till då Shanghai och Hongkong och sådär. Det vet inte jag riktigt. Men jag misstänker att det kan vara så. Mm. Ja. Och på tal om det där förresten, vad konstigt med den här liran Gustafsson där och Escobar-företaget som bara ringde upp till Jakob och sådär. Mm. Ja, de där Escobar-lirarna eller Escobar-företaget som säljer avlyssningssäkra telefoner. Men det kanske inte hör dit, jag vet inte faktiskt. Mm. Mm. Men de kan inte lyssna på dem eftersom de är avlyssningssäkra. Och då kan ju gärna ordning, hur kommer det så att det har kunnat fortgå? Så där ska det bli tydligt på något. Är det det som är själva jigget här nu, va? Är det själva optiken i det här? Man ska kolla det där och konstatera att det är ju inte riktigt rimligt. Alltså, är det någon annan som kan ringa hem till Jakob och fråga honom då? Han kanske kan ringa till oss. Han får ringa mig om han vill. Inga problem. Jag kan ställa upp på en intervju med Jakob Wallenberg om han vill intervjua mig. Sådär. Mm. Och det här med röstningarna. Det här med röstlängderna. Ruttna röstlängder. Det verkar dåligt. Mm. Utlandssvenskarna får rösta. Nu. Hur många är de egentligen? Vet man det? Och hur vet man att den som vet det inte förvanskar de uppgifterna? Vem kollar det? Det kanske är Riksrevisionen som kollar det. Det är de där, ja. Det är systrarna. Just det, de där systrarna, ja. Mm. Karin. Just det. Och Barbro. Med sina finest. Det är ju konstigt. Det är ju lite märkligt nästan, va? Jag undrar, ja. Kanske det har att göra något med Maxwell. Glenn. En svart bok. Mm. Hållhakar. Hållhaksbusiness. Kan det vara så? Kan det ligga i pipen också här? Det blir oerhört problematiskt för en del. I så fall. Mm. Kan någon ha planerat det här, tror jag? Jag vet inte. Det här med geofencing och spatialdata. Kan det vara så att de har avlyssnat väldigt mycket, väldigt länge. Nästan rigoröst. Finns det möjlighet för det? Jag menar, om de har planlagt det här väldigt länge, har de inte gjort slag i saken redan i förberedelseskedet då? Alltså?
Eller? Det kanske det var så att man måste genomföra det här precis på det sätt som utvecklingen har spelat ut sig. Optiskt. För att få människor att förstå. För att få människor att reagera. För att människor ska känna ett engagemang. Det här med 1000, höll jag på att säga, men 100 000 i månaden för att värma upp huset här i Sverige. Mm. När ska de reagera? Jag vet, det var naivt det där med dieseln på 17 spänn. Alltså, katastrof. Jag överskattade grovt nivån på, ja, bildningsnivån helt enkelt på befolkningen. Det måste jag ju erkänna alltså. Mm. Ja, det behövs ordentliga grejer här, det är alldeles uppenbart. Inget snack om den saken helt enkelt. Ja, som sagt, de här röstlängderna är som det är. Och det här med de här elektroniska företagen då, eller techföretagen som håller på. Hur var det där då med CrowdStrike egentligen? Det var ju Ericsson, sa man, va? Ja, där Leonardo där i Italien. Det var också Ericsson helt enkelt med kärnteknologin. Det är bara att googla på Ericsson Leonardo så ser man ju det, vem som står för kärnteknologin i de där sammanhangen. Spelar det någon roll? Hur var den här med den amerikanska militära strafflagstiftningen och det här med att veta om saker men sen inte varsko? Ja, men då är det ju tur då att vi har den här övningen här nu med så mycket amerikaner här. Om det skulle helt plötsligt så där framgå att det har förekommit en massa oegentligheter i samband med det här valet som inte alls följer vad konstitutionen föreskriver. Det kan man ju säga är lite olyckligt i så fall. Mm. Hur mådde Hultqvist egentligen när han insåg att han hade varit avlyssnad så där väldigt länge? Mm. Vad konstigt. Stefan Löfven, hur mådde han alltså? Tänk den här gången när han sa till John Kerry sådär att ja, we're not drunk yet, Mr. State Secretary Kennedy. Utrikesminister Kerry, ja. Ja, vad konstigt. Han sa ju fel, han är dum i huvudet. Ja. Och idag, nu kanske det är dags att sluta hålla på och säga att politikerna är dum i huvudet. Ja. Fool me once alltså. Men sen då, för fan, alltså kom igen nu. Här snackar vi inte två gånger alltså. Vi snackar ett helt jävla 1900-tal och en bra bit in på nästa århundrade också. Ja, det är så där alltså. Så där, det får man nog fan säga helt enkelt. Och ja, det är väl inte så där jättemycket kvar då egentligen. Vi kan inte bli mer lurade än vad vi är. Och då så att säga gå runt i cirklar och ja, göra samma sak med förväntas olika utfall till givna förutsättningar. Det är definitionen på någonting alltså. Någonting inte fullt så smickrande som folk kanske gärna vill göra gällande i det här läget. Det kan vi väl säga också först som sist då. Så har vi i alla fall varit lite vänliga i den delen. Och ja, det är väl inte egentligen så mycket att dra det fram och tillbaka. De flesta förstår ju nu att det är illa. Hur kommer det egentligen det här med att man helt plötsligt gör så stora narkotikabeslag? Och om nu de här techjättarna och så vidare har finansierats av de här pengarna, om vi leker med den hypotesen alltså. Och helt plötsligt börjar man dra åt som bara fan i den ändå. Har den här narkotikahandeln till någon del, ja, men om man tänker på det här med Ericsson och de här avlyssningssäkra telefonerna och den här Gustafsson och de här grejerna. Mm. Har det skett med någon form av underrättelsetjänst goda minne? CIA har ju varit lite i görningen och på tapeten under lång tid. Vi har pratat lite grann om de här bröderna Dall och kanske deras möjliga relation. Vi vet ju ingenting så mycket om det. Va? Visserligen försvarar de ju då familjen Wallenberg i Washington-förhandlingen och så är det Bosch-affären. Men ändå, bortsett från det, eller detaljen då kan man säga. Mm. Ja, det verkar på något vis som att det har varit en verkställande hand. Alltså, en vita handen kanske. Ja, som orkerna där hade i pannan. Ja, kanske det, kanske. Jag vet inte. Mm. Störst, bäst och vackrast naturligtvis. Den amerikanska befolkningen. Mm.
Det får man inte ur dem så lätt. Och därför måste det nog tas med lämpor här på det viset. Få ta sig steg, ta sig delar. Man kan inte glufsa i sig en elefant i en tugga. Det är helt jävla omöjligt. Det är helt garanterat i alla fall. Och man har alltså i, här i Sverige då, i Örebro län då, eller så, har man dömt 7 personer för inblandning i en amfetaminfabrik, och de har framställt då storleksordning 0,5 ton, så vitt det är känt alltså. Men det är konstigt att det händer nu alltså, ändå. Volymerna är ju lite annorlunda. Det verkar precis som att den djupa staten inte har samma fria spelrum som de har haft tidigare alltid. Det är konstigt faktiskt. Ja, jag vet inte. Det kanske bara är tur. Och man har ju en rad olika instanser med sig i det här, alltså statliga, i olika länder, för att ge den här bilden en trovärdighet. För att det ska bli någonting som folk väljer. Ja, men de säger ju det, och vi, de skulle ju aldrig lura oss, för då hade ju någon sagt något. Det är ju så. Det är. Och det är tragedin. Det var då befolkningen blev lat. De orkar inte kontrollera. De orkar inte tänka. Och då lyckades det här växa till sig så mycket. Det fanns nog en mer levande viljakraft hos befolkningen. Men nu är det mycket nöjen. Det är mycket bröd och skådespel. Befolkningen är fetlat och dum. Ja, det är vad den är. Det är vad den är. Det är en inte alltför ketogen befolkning helt enkelt. Ja, och borgmästaren i New York, han tycker på något vis att Joe Biden, eller underlivsporslinet, och han framhåller inte ekonomin på ett sätt som kanske överensstämmer i allt för stora delar med verkligheten. Han är på något vis liksom inte inne på att det här är en underbar ekonomi och inte i lågkonjunktur, utan Eric Adams, som är borgmästare där, han säger att USA har gått in i en lågkonjunktur och Wall Street kollapsar just nu alltså. Och det är ju inte vad Joe Biden säger precis alltså. Det finns någon form av delning här, en vattendelare inom det demokratiska parti som sitter i skiten med Julian Assange och Seth Rich och herr Durham och hans utredning. Kan det komma mer? Jo. Det kommer mer alltså. Vi befinner oss i en finanskris som ni aldrig kan föreställa er. Wall Street håller på att kollapsa. Vi befinner oss i lågkonjunktur, säger New Yorks borgmästare, som är en figur som av hävd då är den djupa statens en av de mer framträdande paladinerna i det sammanhanget. Det kan man också konstatera i det här. Och fler får nog faktiskt börja inse nu att det har varit i säck innan det kommit på sig rätt så väldigt jävla länge det här. Och vi har tagit upp den här bilden rätt många gånger när Expressen och CNN då utnämner sig då till strategiska samarbetspartners. Och och i det här läget just nu då, med avseende på att Donald Trump stämmer CNN och försöker skapa den rättsliga grunden för att CNN har varit ute och fulkört, väl medvetna om att det har pågått ett spel då i det här. Det vill säga, man har uppenbarligen brutit mot lagar och förordningar i den meningen. Då blir det ju så att säga rätt påtagliga straffpåföljder. Och det är alltså inte särskilt lämpligt att vara en strategisk partner till en sån. Alltså man får nästan misstänka då att man hamnar lite i ögat själv, alltså, eller i hårkorset. Lite i stormens öga, sådär. Och hur kommer det här egentligen? Är det kanske så ändå då, trots allt, att det här har så att säga initierat och rattats från annat håll?
Några som verkar utan att syna. Ungefär som de där fåtalet svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det kan ju vara så att Xi Jinping känner till sådana här så grejer. Kan det vara. Och vem vet alltså. Kanske man har upptäckt då från flera länder då som Turkiet, Kina, Ryssland och Amerikas förenta stater att det är ju samma gäng på alla ställen. Det är märkligt. Och så kanske man har bestämt sig för att samfällt agera i den saken. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Alltså. Man visste nog rätt tidigt vem som finansierade vilket med vad och underrättelsetjänstkollektivs roll inom den djupa staten, det får man nästan säga. Och Five Eyes och det här. Och vilka finns med där igen som gemensam nämnare hela tiden. Men det är bara av en tillfällighet alltså. Och det är ingen koordination bakom det här alls. Nej. Det finns inga samarbeten mellan de här länderna då. I den meningen. Att motverka den djupa staten inom sig själva. Genom att samverka länder emellan. Men vi ska behöva ha den här diskussionen länge till alltså. Ja, då har vi det helt enkelt. Om det behövs, oroa sig inte. Då har vi det. Jag tycker det är lite speciellt alltså att man framhärdar. Och som sagt, de här tech-plattformarna. Alibaba där verkar vara lite bigga nu. Jack Ma. Han verkar vara lite pigg också. Hur är det med Börje förresten en sån här dag? Är han i bra form? Eller hur fan är det i bryggan där? Är han mjuk? Jag tror det. Han bär inte riktigt längre. Det skulle vi nog vilja påstå i alla fall. Och Ronald Reagan då, hangarfartyget går med sin eskader då och sina skärmar. Det är sådana båtar som ligger runt och skyddar henne så hon ska bli påskjuten som en badanka och sänkt. Det blir hon ändå om det behövs så det är ingenting. Den amerikanska sjunde flottan då säger då att man har återvänt till Sydkinesiska sjön då. Och det är schemalagt alltså. Nordkorea har lagt sig i där. Skyddsambassad för Five Eyes. Vilket land var det nu då? Jag tittar, ja. Så ja. Först på plats också. Ja, jag vet inte. Det är tillfälligheter. Vem sålde reaktorutrustningen till Nordkorea? Som gjorde att det kunde bli en kärnvapenmakt. Jaha. Men Donald Trump, han kom överens med Kim Jong-un, ja. Det gjorde han, ja. Och kineserna verkar ju överens med Kim Jong-un i alla fall. Och ryssarna verkar inte heller allt för aviga. Konstigt det där. Det är lite... Ja, jag vet inte. EUs triumftåg och succé vet helt enkelt inte några gränser. Eller har vi sagt om de här projekten? NATO och EU och Israels i nuvarande form och tappningar. Vad har vi sagt där egentligen under decennier. Hur har vi sagt här egentligen? Vad ska det bli med allting egentligen? Ja. Jaha, det är fantastiskt. Det går jättebra för EU nu i alla fall. Och det är ju skönt att se det alltså. Och det var ju en som inte tyckte det var så roligt. Det var väl han, Jakob Wallenberg, det också. Va? Som sa att det var en liksom halvtrist dag på jobbet. Så där lite, ja, inte så jävla glättig i alla fall. Ja, utåt sett enheten stor, men tisdagens energiöverenskommelse är långt ifrån så hårt som EU-kommissionen ville. Bakom kulisserna muttras det återigen högljutt över Tysklands gasberoende med just Tysklands agerande under eurokrisen i färskt minne. Det ska sparas i de europeiska energiladorna. EU-länderna kom på tisdagen löst överens om att försöka minska på energikonsumtionen med 15% under de närmsta 8 månaderna och därmed förbereda sig på att Ryssland kan dra åt gaskranarna ännu mer. Alltså. Och maximalt 8 månader kan vi omtolka det där till och så kommer det här spektaklet att kunna bli värre, sen kommer det att bli bättre. Alltså kan vi ju säga då också sådär, men det kan ju bli bättre långt tidigare sådär beroende på vad som sker då. Men,
Och ja, beskedet kommer alltså kort efter att Gazprom återigen har strypt flödet i gasledningen Nord Stream 1 och samtidigt som priserna på naturgas rusar. Skulle Vladimir Putin stänga av flödet helt skulle EU-kommissionen formellt utropa ett slags energinödläge. Och då skulle energiransoneringen inte längre vara frivillig utan ett tvång. Men då måste alla först gå med på det här och då kan den idén falla. Ja, de 27 energiministrarna lovar att göra sitt bästa, allra jättebästa alltså. Men vägrar att göra energisparandet obligatoriskt som EU-kommissionen som låg bakom förslaget då hade velat. Långt ifrån alla EU-länder är sugna på att sätta sin energikonsumtion och därmed sina industrier på sparlåga och riskera ännu högre energipriser och inflation. Vi konstaterar en viss bankprosaisk semantik skulle man kunna säga. Det här med att förvränga begrepps verkliga innehåll och betydelse helt enkelt. Inflation är som de flesta som följer den här kanalen nu vet, det handlar om ett inflöde, inflare från latin alltså. Vi pratar alltså om ett inflöde som gör att pengarna trängs om de varor som de ska beskriva värdet på. Så då går, av någon anledning som ingen riktigt vill förklara, då går liksom priserna upp då va. Det är så alltså. Det finns alltså en överefterfrågan på varan och dessutom en sån mängd pengar så att de bjuder över varandra för att de här priserna ska gå upp. Och jag vet inte, är det där seriöst alltså? Det är seriöst, perfekt. Ja men då vet vi det faktiskt sådär. Och ja, energipriser. Hur är det egentligen med produktionskostnaden för de här energipriserna? Är det så att produktionskostnaden per enhet energi går upp på något vis då? Det där med stordriftsfördelar och sånt, det är ingen sån pryl som funkar alltså. Det där med massproduktion, det är en bluff alltså. Det blir inte billigare att ha en mer effektiv maskin, alltså en maskin med högre verkningsgrad alltså. Det är inte det. Det är ljug alltså. Ja, det måste tydligen bli tydligt, om jag säger som så då. Och nu tycker jag det är tydligt. Och nu hoppas jag verkligen att fler tycker det här är tydligt. Jag tror faktiskt att jag tror många tycker det, eller jag vet att rätt många tycker det här är väldigt, väldigt tydligt och kanske inte behöver bli så mycket mer tydligt. Nu får fan folk rycka upp sig istället. Ja, men tyvärr är det så att så länge de inte behöver rycka upp sig så kommer de inte rycka upp sig. De tänker på sig själva främst alltså. Och det är först när de drabbar människor som de kommer att agera i saken. Det vill säga att börja tänka. Och ja, då gäller det att skynda på det här. Och det är ju hela folkbildningsprojektets, ska jag säga, kärna i det här. Liksom, att krympa, så att säga, längden i sekvenserna på händelseförloppen. Så att det här ska bli överblickbart. Alltså blir det för långt att tappa folk. Vad var början och vad var slut? Ja, vad hände under den här resan? Och vad hände parallellt då ur omgivande perspektiv? Det är liksom en sån grej. Det måste man faktiskt komma ihåg här nu. Och ja, som sagt, Spanien och Portugal köper mycket lite rysk gas och efter flera år med pandemi och ekonomisk kräftgång vill de inte dämpa återhämtningstakten. Och de sa inför ministermötet i Bryssel att de inte ska behöva energiransonera bara för Ryssland stoppar gasflöden till andra länder. Polen, Grekland, Cypern och Malta, Tjeckien och Irland till exempel vägrar gå med på obligatorisk energisnålande av princip. De vill inte att energibeslut centraliseras till Bryssel och EU-samarbetet. Nej, men det vore väl sällsynt dumt om man vill ha självbestämmande. Det är en ganska så viktig grej det där med. Då bestämmer man helt plötsligt ingenting alls då. De stänger av energin liksom, så har man sig därefter att rätta då om man blir uppkäftig. Det kan ju vara dumt. Det kan ju vara riktigt jävla dumt. Det är nog ingen bra grej, nej. Det är lite dumt. Och Sverige stack inte ut med något krav. Alltså något eget krav. Nej. Toppmötet hade redan ändrat förslaget till att inte vara bindande. Och Sverige skakade hand på det helt enkelt. Inbakat i sparförslaget fanns också möjligheten för de länder som får akut brist på energi att be sina grannar om att ta lite av deras. Alltså, ja, som sagt, Cypern, Malta och Irland då
påpeka att de inte kan leverera energi till andra EU-länder, nödläge eller ej. Alltså, de är öar och har inga ledningar till andra länder. Nej. Ja, men det kanske är ett problem, det kan ju vara faktiskt så. Men de kanske ska behöva bygga det för att kunna, om de skulle få ett överskott någon gång. Mm. Eller? Alltså inte, nej. Nej, nej. Ja, ja. Det är nog lite speciellt. De tre baltstaterna, alltså lydregimerna till valutaregimen, alltså den svenska. Ja, som fortfarande är uppkopplade till ryska gasledningar, vill också ha ett undantag så att de under hösten kan öka, inte minska alltså, sina energiinköp från annat håll. Ungern sa tvärt nej till alltihop, och det var det enda EU-land som inte ens ville förbinda sig och göra sitt bästa ens. Alltså. Inte ens det vill de göra. Mm. Det kanske är så nu att politikerna upplever att de måste kunna bli valda på hemmaplan. De måste, i vissa fall kanske, de faktiskt står för alltihopa och spelar för folkets bästa. Det kan vara så, eller befolkningens bästa i alla fall. Mm. Sådär. Ja, det är ju lite lustigt. I korridorerna i Bryssel, när mikrofoner och diktafoner stängs av, medger diplomater att EU-kommissionens energisparplan sågas för att den verkar skräddarsydd för att hjälpa ett enda land, Tyskland, som är gravt beroende av rysk gas, inte minst en landet för årtionden sedan beslutat för att stänga sina kärnkraftverk. Ja, vad konstigt. Men hur var det där med NATO-doktrinen? Hålla Tyskland nere, ja. Det var något sånt, ja. Ja, ja, det här är en annan metod bara. Mm. Miljösvängen liksom. Mm. Svante Arrhenius liksom. Klimatguden. Ja, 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 ja. Mm. Det här är för att rädda Tyskland från de alla andra snällt. Måste spara i sina lador, lyder ett klagomål. Mm. Inte minst i länder som under finanskrisen för 10-12 år sedan tyckte att just Tyskland inte visade några större tecken på, eller större tecken, visade tecken på solidaritet gentemot dem. Ja, de kritiserar, jag tycker inte det är dugg bra, Tyskland. Jävla svin helt enkelt. Ja, till skillnad från andra länder har inte vi levt över våra tillgångar vad gäller energi, säger Spaniens energiminister Teresa Ribera syrligt i förra veckan i ett uttalande med tydlig adressat Berlin alltså. Ja, under finanskrisen då Grekland, Cypern, Irland och Portugal och så småningom även spanska och italienska banker fick räddas från bankrutt med enorma krispaket, föreläste tyska ledare för de skuldsatta nationerna om vikten av att inte leva över sina tillgångar. Och idag är det istället tyska politiker som måste förklara varför man har levt loppan på rysk gas. Ja, det är verkligen konstigt det här alltså. Mm. Ja, ja. Istället för att säga åt Tyskland att inte stänga av sina kärnkraftverk så låter man dem stängas ner alltså. Men när energi sen tar slut i Tyskland, då ska man ta energin istället från alla andra länder som har förberett sig då, säger Ungerns premiärminister Viktor Orbán i tal i helgen. Säker var det viljan att visa upp en enad beslutsam front gentemot Ryssland som gjorde att EUs energiministrar ändå på tisdagen lyckas rösta fram ett ja till energisparplanen. Om en, ja, på helt frivillig basis, vad det är nu för plan som man kan avvika från om de får lust då. Mm. Det handlar om optiken, det handlar om bilden, det handlar om att människor ska förstå. Mm. Det där är väl ingenting som intresserar folk på gatan i allmänhet förstås, i gemen, men det måste börja någonstans, men det behövs som sagt bara 20% så följer resten med, va? Så det är bara så. Och finns det 20% som kan argumentera för sin sak så kommer resten att vika sig helt enkelt. Så. Då sen kan de vara hur många de vill. Om de inte säger någonting och tar en debatt eller diskussion i sak, så ja, då är det ju som det är liksom. Vi kan inte låta de mest korkade bestämma, så kan man inte ha det kort sagt. Alltså lite som det här med att de förståndshandikappade ska ha rösträtt och så vidare. Mm, alltså två förståndshandikappade kan rösta bort en jätteklok människa då. Som ledare då. Är det lämpligt? Mm. Ja, det får ju en var bedöma alltså. Tysklands smala lycka är dessutom att de övriga länderna i EU, särskilt euroländerna, mycket väl vet att den gemensamma valutans framtid ligger i Tysklands händer. Landet är fortfarande unionens ekonomiska lokomotiv då. Ja, det är dragkraften helt enkelt. Men nu är det skuldmättat. Nu räknas det ner. Och det går inte att komma undan att folk kan se över det här. Det
spelar ingen roll hur många grejer de har försökt slå upp här med pandemier och inflation och krigshot och så vidare och så vidare. Men det duger inte. Som sagt, det duger inte. Fackföreningsverksamheten. Saltsjöbadsavtalet. Kan det vara så att den svenska modellen i själva verket är den sämsta modellen? I ett system med institutionaliserad korruption och jordens mest korrupta industrialister. Vad gör det svenska fackföreningar? Kan det vara så att man hade på tidigt stadium klart för sig att det var billigare att betala en fackföreningsledare tillräckligt än att höja lönerna för hela lönekollektivet? Kan man ha räknat ut det på förhand? Eller är det omöjligt att tänka ut? Kanske uppmuntrade man skapandet av fackföreningar, rent ut sagt. Inte öppet. Nej, det gjorde man naturligtvis inte. Det går inte, då blir det inget trovärdigt. Nej. Men man kan säga att när fackföreningsledare börjar komma i samhällsledande ställning, då har man det. Då är det svenskt. Yes. Och de här fackföreningsledarna i andra länder, de kanske inte är lika jävla illa däran alltså. Det kan ju vara så att det finns fackföreningar som är värda sitt salt i andra länder. Här finns det inte. Här finns det inte. Här är det kollektivet. Som sagt, Facebook har förändrats som en del av den djupa statens underrättelsetjänstkollektiv, där man till exempel kan dela saker lite annorlunda. Det kommer upp andra saker i flödet helt plötsligt. Det är speciellt nu, det är mycket speciellt kan vi säga. Det är ingen diskussion om den saken. Och som sagt, det här med pengarna, alltså, vem har finansierat de här techjättarna? Men hur kommer det sig att underrättelsetjänstkollektivet för fingrarna på det här egentligen? Var de med från början? Och sen har man då så att säga med hjälp av andra sorters pengar då, som man har haft då, offshore och via trafficking av olika saker då, alltså människor och narkotika och vapen och såna här grejer. Så fyller det politiska roller också i olika regioner. Kan det vara så att det här har gått till på det viset? Kan det vara så att de här egentligen är helt jävla värdelösa? Och aldrig har varit något annat? Och så att säga, man har spelat med i det här från de som motverkar den djupa staten koordinerat. För att i ett givet skede, mer eller mindre öppet, ta över jallarhornet och göra det till ett tjallarhorn. Kan det vara så? Men jag vet inte faktiskt det. Men det skulle kunna vara så i alla fall. Det tror jag. Det tror jag är inte alls omöjligt. Ja, vi får väl se vad som kommer närmsta dygnen. För att det kommer här närmsta dygnen, det är någonting i alla fall. Det kan vi vara helt jättesäkra på. Alltså. Och jag tror att många underskattar omfattningen av de saker som sker nu. Inte minst utifrån att de inte ens ser dem. Och som sagt, men det behövs bara 20%. Och så mycket är folk intresserade nu att de faktiskt i den omfattningen engagerar sig. Det är helt säkert. Ja, när Merrick Garland utser en specialutredare som man inte i efterhand kan påverka, då har vi kommit i en mycket speciell situation faktiskt. Då kommer ju den här planeringen nästan helt i öppen dager då. Det får man ju säga är lite eljest nu. För om man inte kan påverka honom sen. Och sen får han för sig då det första han gör när han får då ett utredningsuppdrag angående
ja, Donald Trump då, och det här med 6 januari då, till exempel. Och sen är det ju som i alla utredningsuppdrag då, det, så att säga, det finns utredningsdirektiv alltså. Mm, vad exakt, vilka avgränsningar. Och sen har han då en befogenhet då att leda det här vidare för att det inte ska liksom kunna gömma sig en massa skit i det här. Mm. Men hur lång tid tar det egentligen innan han springer på någonting med, ja, Uranium One eller DNC kanske har mer med Donald Trump att göra, och kanske den djupa statens verksamhet i andra avseenden, man vet ju inte, kanske Seth Rich och Julian Assange och, ja, Hillary Clinton verkar lägga bakom en del också, kanske det kommer sådana saker i det här. Mm. Underlivsporslinets Ukraina-affärer, underlivsporslinets Kina-affärer, underlivsporslinets valkampanj. Mm. Hur var det egentligen med Milli där 6 januari? Hur är det med Adam Schiff i det sammanhanget? Försöker han sopa igen några spår nu? Mm. Ja, kanske han gör, va? Ser ut så lite grann. Ja. Ja, vem vet vad han stöter på den där? Och honom kan de inte avbryta sen om de väl sätter till honom. Mm. Ja, ja. Vi får väl se. Kan det vara så att det finns en annan demokrat som inte är demokrat? Eller kom man aldrig på den idén? Gjorde man det eller gjorde man inte? Mm. Ja, det är konstigt alltså. Det kanske finns politiker i USA som faktiskt vill att rätt ska vara rätt. Som är demokrater. Jaha. Ja, det kan finnas sådana. Det är ingen snack om saken faktiskt. Nej. Och då blir det ju ett problem om de inte talar om att de är det på det sättet. Nej, utan de spelar med i det här istället. För att nå de effekter som de som motverkar den djupa staten vill åstadkomma. Mm. Det är ju konstigt. Men de kanske inte kom på det. Eller också kom de på det, och då är det en annan femma här alltihopa. Ja, det är ju lite intressant alltså. Och tänka sig om inte Antifas verksamhet har dokumenterats väldigt, väldigt länge alltså. Ner i minsta detalj. Kan det vara så alltså? Till och med när den här historien i Tyskland där och med Tim Pohl och de här gänget alltså. Mm. Till, den där Mattias Våg tyckte att det var mitt fel att, det, ja, jag vet, att jag försökte smutskasta honom och såna grejer. Ja. Och hans bloggar. Vad fan hade tagit bort det där för? Han kanske vet att det inte går att ta bort från internet när det väl har varit uppe. Det kan ju vara så, absolut. Men när de har liksom ägnat sig åt sån här datainsamling på de här figurerna alltså i Black Lives Matter och nazistgänget och så. Ja. Det behövs ju inga antinazister och sådär om det inte finns några nazister här, så är det ju. Ja. Det är ju det. Och att de alltid är så konstiga, de här nazisterna, att de håller på och springer och sprayar hakkors på synagoger. På något. Ja, alltså, vad är den opinionsbildningsmässiga effekten av en sån handling? Är det, blir det mycket bättre eller något? Eller, vad är det som händer exakt? Är det bara liksom någon konstig lobotomerad frustration de ger uttryck för där? Eller vad är det för något egentligen? Ens? Mm. Jag vet inte. Jag har ingen aning faktiskt. Ja, Mattias Våg mätt på våg alltså. Ja. Mene teklu för all sin. Du är vägd på våg och funnen för lätt, Mattias. Mm. Han får väl dra till med något annat som typ Menem och Impune Lakesse, mig rör ingen ostraffat. Gör det du, Mattias. Vi får se helt enkelt vad det blir av den saken. Men jag tror någonstans också att man får ha lite överseende med de här nu i de här sammanhangen. Det kan bli lite stressat och några har nog, många har nog förlika sig med frågan om Stefan Löfven liksom, eller Peter Hultqvist till exempel. Det beror ju på hur mycket de vet och förstår själva naturligtvis. Och de vet ju inte mer än vad det är need to know basis för alltså. Det är bara så.
så dum är ingen heller. För det blir ju å andra sidan bara möjligheter till hållhaka för deras del på andra då i så fall. Så fungerar inte det här med cellbildningen i de här sammanhangen. Såklart inte. Och jag tror att vi kommer få se rätt mycket av det här. Men det måste till optik alltså nu. Det är det som löser det här. Och det måste till ledning till i upplysning, alltså upplysning till ledning och vidare upplysning. Det är det vad som måste ske. Och det är där vi utgör en del. Och inte den minst viktiga delen, närmast kärnan i Sverige då. Där, ja, vaggan till Stockholmsbyråkratin, Stockholmsskolan, Stockholmssyndromet kommer ifrån alltså. Mm. Ja. I gaskrisens Tyskland så väntar och kalla duschar och släckta lampor och strålkastare vid monumenten. Och kan man säga så här, att om man nu ska prata optik i den delen, så kan man nog säga att vad som är liksom jättemarkant, eller skulle vara jättemarkant inom släcker Brandenburg i tår där, då kan vi säga så här, då kommer nästa grej att bli något mer fysiskt i alla fall. Det tror jag, mer än så tror jag inte de kan alltså. Men det vet vi ju inte faktiskt, det vet vi ju inte. Och ja, allt är bra som det är nu alltså, fantastiskt. Mm. Och idag är det slut på övningen, den stora militära övningen här, alla fartygen och Kearsarge och marinen, amerikanska marinkåren. Mm. Ja, ja. Vad ska de göra nu, soldaterna då? Vad ska de göra? Mm. Det vore ju en, ja, vad ska vi säga, inte kanske bizarr och inte kanske heller paradoxal situation, men lite av båda. Mm. Att det här valfusket skulle uppdagas, eller att då Wisconsin desertifierar valet och tvingar alla andra delstater att göra detsamma då på en gång. Mm. Mer eller mindre i alla fall utredna, och de kommer komma fram till samma sak. Och som sagt, det här med ett par tusen mulor kan göra, många åsnor kan göra stor skillnad ändå. Mm. Ja, som sagt, kommer valfusket nu, då är det ju nära till hands för att man måste säkerställa att inte folk börjar röja bevis. Det kommer man ju vara rätt så sträng med, skulle jag vilja påstå. Det är nog något som ligger klart i farans riktning i alla fall. Jaha, och det gör väl då att vi kan väl i någon mån då konstatera att då är det dags för ett skräckmoment. Alltså nu måste det svenska folket upp på tå. Nu måste dramatiken bli riktigt farlig alltså. Folk måste bli ännu mer spända, skrämda, rädda, osäkra och så vidare. Skärpa sig i det här. Inte lalla omkring lika mycket. Och man skulle väl kunna säga att det är väl ungefär så när svensken ska skita ner sig till total självförnedring och be Ryssland om nåd utan att Ryssland kan beskyllas för någonting alls i sak alltså. Så det är ju ingen som kan klandra Ryssland för att bete sig som de är utsatta för sanktioner. Mm. Som inte en enda västerländsk strateg kunde räkna ut skulle leda till den situation som vi nu befinner oss i. Nej, ingen enda. Hur är det här egentligen? Ah, nu vet jag. Det är en plan alltså. En strategisk planläggning. Ja, ja. Ah. Där ett antal länder motverkar den djupa staten. Mm. Som finns i de länderna alltså. Mm. Alltså det är så det är alltså. Ja, ah, ja. Och svenska politiker, de är ju kända då runt om på planeten för att just motverka de här globalisterna. Det är ju en sån grej som alla vet ju, hur riksdagspartierna fullkomligt slåss om att ställa till det för Investor. Alltid har gjort alltså. Mm. Och så finns det ju sådana här frifräsande då, nya partier, och de säger ju jättemycket om det där. Mm. Ja, nya partier har ju alltid en konstig böjelse och läggning att så att säga välja att inte ta upp saker som annars kan kanske uppfattas som rätt centrala och avgörande i problemformuleringen. Det är konstigt att det alltid är så.
Det är inte riktigt klart för mig varför då, helt enkelt. Ja, det är som sagt, ja, ska rusta upp försvaret, men det finns inte personal. En allvarlig situation, säger Hultqvist. Alltså, vi kommer tillbaka till det. Som det kan bli, med andra ord, alltså. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det där, faktiskt. Vi kan säga så här i alla fall, att ett vindkraftföretag, det mångdubblar resultatet, elpriserna driver på, alltså. Jaha. Och då undrar ju vänna ordning, det lär ju inte bero på att antalet enheter producerad energi är sådär. Och om det är vindkraft så är det ju vad det är. Har det blåst mycket mer då? Eller vad fan är de menar då? I det här. Eller har verkningsgraden på de här jävla hårfönarna, har den blivit så mycket bättre då eller? Eller vad är det de menar om? Så ja. Det här med lönsamheten och verkningsgraden. Det, ja, så har vi det där med miljön också. Det är inte konstigt det där jävla jippot. Men ingen har sagt något. Vad beror det på egentligen? Vad beror det på? Ja. Och de här, alltså, ska man ens ta på allvar att de här Agenda 2030 och de här fantasifulla grejerna har varit menade, liksom allvarligt menade. Det är inte så att det är stacklat från dag sekund ett liksom, och sen har det bedrivits folkbildning så där, oavsett vem som var president i USA. Kan det vara så? Eller är det så här då? Kan det vara på något annat sätt än så? Får man tänka efter. Det får man fundera på nu faktiskt. Ja, som sagt, det är nära nu. Det är förfärligt alltså, vilken riktning allt färdas och utvecklas i. Det är för jävligt alltså. Det rullar ju dit det lutar alltså. Det är ju nästan som borde planerat alltså. Eftersom det förefaller rulla dit det lutar alltså. Och ja, även då i det allra, allra bästigaste av bästiga länder alltså. Ja, världens största humanitära stormakt alltså. Och han måste ha blivit besviken, Hultqvist, i alla fall, när han kom på att han hade varit avlyssnad av främmande makt i evigheter. Det måste ha varit lite tråkigt. Det kan inte ha varit så roligt, kan man ju tycka. Försvarsmakten befinner sig mitt i en personalkris. Stridspiloterna hotar att säga upp sig medan det råder stor brist på officerare. Men det räcker väl att vi köper flygplan, antar jag. Så att vi, ja, ger då, ja, Svenska Aeroplanaktiebolaget lite understöd helt enkelt. Det här är en allvarlig situation, säger försvarsminister Peter Hultqvist, socialdemokraten. Svenska upprustningen av försvaret har stött på stora problem. Hälften av stridspiloterna har hotat med att säga upp sig eller ta tjänstledigt i höst på grund av försämrade arbetsvillkor och pensionsavtal. I juni slog flygvapenchefen Carl Johan Edström larm och beskrev situationen som en kris. Alltså, det här är en väldigt allvarlig situation som vi tar på största allvar. Om det skulle vara så att alla som tagit tjänstledigt slutar kommer att påverka oss, sa han då. Ja, vi kommer att klara att försvara Sverige då, ändå menar man någonstans här. Samtidigt råder även brist på yrkesofficerare, och försvarsminister Peter Hultqvist uttrycker sin egen oro. Det här är en allvarlig situation som vi tar mycket seriöst på, säger han då. Och kommer Sveriges försvarsförmåga att påverkas? Det är oerhört viktigt att vi har stridspiloter som kan sköta och flyga våra flygplan. Och att vi kommer kunna upprätthålla de beredskapsdelar som vi är ålagda. Nu vet inte jag exakt hur han menar att vi är ålagda av vem, men jag förutsätter att han menar då i NATO-sammanhang till exempel, eller försvarssamarbetssammanhang. Försvarsmakten och försvarspiloternas intresseorganisation FBI har suttit i förhandlingar de senaste månaderna och gjort vissa framsteg enligt Carl Johan Edström. Även officersförbundet har kopplats in, säger Hultqvist. Jag tycker det är väldigt bra, och jag har också fört dialog med överbefälhavaren och flygvapenchefen i de här frågorna. Men det är myndigheten som är ansvarig för att hitta lösningar. Jag upplever att man är väldigt intresserad av att göra det, säger han. Ser du någon lösning i sikte? Jag utgår ifrån att vi kommer att lösa det här. Sen tänker jag inte gå in på några detaljer, eftersom det är myndigheten och arbetsgivarorganisationen som ska lösa det. Och jag vet inte, hur länge har han vetat det här egentligen? Hur länge har han vetat om att det här är en stor riggad teater?
Det är ju fan att han lyckas hålla sig med en polemik som han går klar liksom. Fast han säger ju det han säger. Mm. Men han är dum i huvudet. Mm. Ja, ja. Det är ju som det är kanske. Jag vet inte. Jag vet inte vad Hultqvist egentligen vet. Men det ser ut som att Hultqvist känner till den djupa staten. Det har vi sett exempel på hur han liksom, det här handlar om hur den djupa staten ska agera alltså. Eller fungera, sa han. Det är ju konstigt. Ja. Och i den meningen måste han ändå rimligtvis insett att syftet hos Xi Jinping, Recep Tayyip Erdogan, Vladimir Putin och Donald Trump är att den djupa staten inte ska fungera alls. Eller? Har han inte fattat det? Jag tror han har fattat det. Mm. Ja. Men han måste blivit rätt besviken. Mm. Ja, som sagt, jag vet inte. Det här har konspirerat mot riket, eller landet då, med främmande makt. För den djupa staten kan inte sägas vara något annat än en främmande makt. Minst i förhållande till vad befolkningen uppfattar det som. Mm. Och särskilt då de som förnekar att den existerar. Det kan man ju säga. De skriver ju under på att ja, all den stund som den entiteten existerar som aktivt intresse för egen räkning. Mm. Ja, då är det främmande makt helt enkelt. Då är det inte landet Sverige längre. Och den svenska befolkningen. Det får man ju acceptera. Mm. För att då inte tala om vad andra länder anser om det här. Att vi har låtit det hållas. Mm. Ja. Det är lite grann som det är med Hultqvist faktiskt. Och jag har ju pratat med honom någon gång sådär, eller ett par. Och ja, det är speciellt alltså det här. Ingen snack om den saken. Jaha, och vad ska man säga egentligen? Det finns en inbyggd destruktiv mekanism i hela systemet. Och det här är ju någonting som ni känner väl till nu. Det är ju liksom inga nyheter för er och ni har ju en helt annan grund än vad folk i gemen har även internationellt. Och där är vi ju lite annorlunda då. Och så har vi då, vi har ju lite så då. Och så har vi lite av det, så att säga, helt annorlunda. Mm. Och det kan man ju kanske tycka är lite sådär. Men som sagt, det behövs inte mer än 20% alltså. Och det här, nu spelar det sig själv alltså. Endera dagen så bryter det bara. Och det kommer ju någon händelse som så att säga blir avgörande eller tillräcklig då. Som får kamelens rygg att knäckas i det här. Mm. Och där, vi ser inte riktigt var det är någonstans. Men som sagt, det var inte på 17 spänn på diesel i alla fall. Så mycket kan vi ju konstatera. Och som sagt, samhället är tvungen att spara då på jakt efter möjligheter att klara av en allt tyngre skuldbörda och åtstramningar hit och dit i många länder och så vidare och ökad social instabilitet. Och samtidigt förväntas alla konsumera så att det blir tillväxt så vi kan betala tillbaka den här växande räntekostnaden på den här skulden vi aldrig kan betala tillbaka. Eller hur man nu väljer att formulera den delen. Det här är en ekvation som inte går ihop som gör det totalt ovillkorligt då, eller gör det totalt ovillkorligt att det här kommer bara gå till helvete. Och som sagt, det är stagflationsdragens andedräkt vi känner i nacken nu alltså. Det är så. Det är fantastiskt faktiskt. Och inte mycket att göra åt. Ja, man får väl hoppas att det här går städat till i alla fall. Igen då. Det kan vi inte säga nog många gånger. Och ja, när vi pratar om så att säga, länder som förhåller sig till omvärldsutvecklingen då, så kan man säga att Argentina, Brasilien och Mexiko vägrar att fördöma konflikten i Ukraina.
Nu är det ju inga som håller med Ryssland enligt svenska medier, men det är väl ändå så det att börja säga mer om svenska medier än vad det säger om konflikten i Ukraina. Jag menar, när listan är tillräckligt lång så kommer ju naturligtvis även svenskar förstå att man kanske möjligtvis har en lite skevt tilltagen ställning i det här. Det ska vi nog inte heller utesluta, nej. Det tror jag inte. Jaha, och Kim Jong-un då, han är nu redo, säger han, med sina kärnvapenmissiler, alltså för, han är klar för en direkt konflikt med USA alltså. Och ja, det låter ju dramatiskt alltså. Det låter ju verkligen dramatiskt. Det verkar ju gå upp temperaturen där nere i det här skedet. Ja. Som sagt, det är mycket speciellt alltså, det får vi säga. Alltså, Xi Jinping och ja, Vladimir Putin där, de verkar ändå komma rätt bra överens alltså. Mm. Jag vet inte, och västerländska medier och så är ju ganska negativa till de här figurerna. Mm. Man kan säga att den här, de här figurerna, fyra figurerna på Johannas bild med den här globen som får pysbunka alltså. Ja, det är som det är helt enkelt. Och verkligheten är vad den är. Och svenska mediers beskrivning av verkligheten, den är också vad den är. Så där, det får vi nog konstatera vid det här laget skulle jag säga. Och man börjar då i USA då prata om att man ska ta in nationalgardet då i Washington alltså. Mm. Jag vet inte, det verkar ju konstigt alltså. Det rapporteras om varmvattnet i Tyskland i svenska medier, men man säger inte så mycket om man ska köra in nationalgardet i Washington DC alltså. Det är väl konstigt. Stadens överväldigande borgmästare bad om hjälp efter att Texas har börjat flytta migranter till Washington alltså. Mm. Och Washingtons DC:s borgmästare Muriel Bowser vädjar till Pentagon och Vita huset för hjälp från nationalgarden med att ta itu med de tusentals illegala migranter som bussas in från Texas och Arizona. Men fick inget svar. Det är ju konstigt alltså. Det är väldigt alltså. Bowser klagar på att huvudstadens resurser var överväldigade av ankomsterna. Han bad först om hjälp från nationalgarden 19 juli, ett brev som försvarsminister Lloyd Austin fick då. Och det andra brevet var daterat den 22 juli och var adresserat till Vita huset enligt NBC anslutna VRC-TV. Som publicerar texten till båda. Borgmästaren har ännu inte fått något svar på något av breven tydligen. Nej. Vad konstigt alltså. Ja. Ja, alltså i första brevet noterar Bowser då att Arizonas guvernör Doug Ducey och Texas guvernör Greg Abbott följde upp det här med varsitt hot om att börja skicka migranter som tagits över den amerikanska gränsen illegalt till landets huvudstad alltså. Mm. Och Bowser påstår att det är 4000 migranter har anlänt i distriktet nu i mitten av juli. Ja, jag vet inte. Det är jättekonstigt alltså. Och det verkar på något vis man har tänkt igenom det här. Man har låtit det här rinna igenom av någon anledning. Och nu sitter de där alltså. Mm. Texas och Arizona gränsar båda till Mexiko och drivs av republikanska guvernörer. Båda delstaterna har klagat över en stigande våg av migranter som passerar illegalt i gränsen från Mexiko ända sedan Joe Biden invigd som president. Kan det vara planerat det här, tror jag? I början av juli deklarerade en domare med ansvar för ett län i Texas en invasion och sa att över 3,2 miljoner illegala utlänningar hade fångats vid gränsen sedan januari 2021, medan ytterligare 800 000 undvek att fångas. Jaha. Ja, jag vet inte. Det är konstigt det där. Alltså. Påverkar det röstlängderna förresten? Mm. Ja, ja. Som sagt, ett ABB-land som skramlar med kärnvapen har vi nu också alltså. Och det är ju en tempohöjning skulle man väl kunna säga. Och i Ukraina då så pratar man om att det är liksom det här med slaget om Cherson då.
Och jag vet inte heller om man ska, de här svenska analytikerna i de här sammanhangen, man, jag vet inte om man ska kalla det för analys med den inställning som de här analytikerna har. Det ser mest ut som det är partsinlager inom ramen för en opinionsbildning som bygger på att gynna enskilda nyttomaximeringsintressen. Det verkar mest vara så nu. Och jag tror inte det är så många som tycker att det är särskilt svårt att se heller egentligen. Bland de som orkar läsa och inte bara är förtrollade av fotboll och annat. Mm. Men det kan ju vara fel förstås. Alltså. Ja, det är många som talar om många saker nu helt enkelt. Och det är bra. Och varför anklagas Ericsson för att ha mutat IS? Vilka är Saudi Ericsson alltså? Och Saudiarabien och Mohammed bin Salman, vad är det där för någonting egentligen? Varför låste han in alla de här på Ritz-Carlton? Vad har den där primgubben med saken att göra? Mm. Det där Saudi Ericsson verkar konstigt. De, nu bojkottas de här, den saudiska golftouren också. Ja, sådär. Lite grann. Inte av Donald Trump då, tror jag. Men. Det där är Lacho. Mm. Det där är lite speciellt nästan, man. Och inte ens golfen, alltså. Inte ens den, alltså. Ja. Man får väl nästan anta att det har varit i säcken när det kommer på sig alltså. Vi kan väl ja, lätt konstatera att det kommer mera i den riktningen. Och vi kan väl säga att Bandar bin Sultan måste man komma ihåg namnet på nu. Det är viktigt. Alltså han som gjorde Oil for Arms med Margaret Thatcher 1985, alltså skapade den här Al-Yamamah-fonden. Det är viktigt nu. Den är mycket central i de här frågorna helt enkelt. Jaha, och ja, man får nog hoppas att det blir går fridsamt till i alla fall. Men det är nog så. Det här kommer att reda sig den vägen, men som sagt, det är inte så att det saknas ambitioner att ställa till det från den djupa statens sida, det ska man också veta alltså. Och det är ju svårt att veta hur många exakt och vad, men som sagt, det har tagit lång tid också, av en anledning, så kan vi säga. Så när mått och steg vidtas så får man anta också att det sker på goda grunder, så, och att man har så att säga förstått eller anser sig ha förstått bilden i en tillräcklig omfattning. Så får man faktiskt uttrycka saken också. Ja, vad ska man säga alltså? Ja, när toapappret tar slut alltså. Och det blir ju väldigt besvärligt i Tyskland framförallt. Och man får inte ha varmvatten i offentliga byggnader nu och såna grejer. Och det är klart att det behövs ju mycket sånt där för att väcka sovande alltså. Det ska bli optik. Det ska bli ett genomslag i det här. Faktiskt. Ja, det är rörliga bilder, så kan man säga. Nu talar optiken alltså. Och ja, det är ju sant. Det är bara så det är. Och ja, håll ut, håll ut. De viker sig snart alltså. De kommer sen skräckslagna krypa ihop under bordet i fosterställning och suga på tummen, för nu jävlar alltså ryssarna gäller då så. Nu ligger Ryssland verkligen pyrt till alltså, men tänk om det blir så att det, ja, en allt mer lidande och skräckslagen västerländsk befolkning tycker liksom att nej, vi ska inte bråka med Ryssland nu alltså, det där blir inte bra, och dessutom blir det dyrt. Ja, jag vet inte. Nej, om ni skriver så här i alla fall att sanktionerna mot Ryssland sliter sönder landets finanser har lett till att den ryska ekonomin är katastrofalt förlamad. Det visar en ny studie från amerikanska Yale University. Och som Euronews och Deutsche Welle rapporterar om, studien som enligt Yales experter är den första i sitt slag har utgått ifrån slutsatsen att den ryska ekonomin står still alltså, och att landet helt saknar förmåga att ersätta vad man förlorar. Det Kina och de här andra som de är kompisar med, de finns alltså inte. Nej, utan det viktiga är
våra pengar är mer värda då på något konstigt vis alltså. Mm. Skribenterna slår fast att Kreml på senare tid i en allt större högre utsträckning bara lyfter fram sådana siffror som gynnar den egna berättelsen om ekonomin. Denna av Putin valda statistik basuneras sen slarvigt ut i medier och används av mängder av välmenande men slarviga experter för att måla upp prognoser som är överdriver, alltså orealistiskt ogynnsamma för Kreml, alltså, eller orealistiskt gynnsamma för Kreml ska det naturligtvis vara. Ja. Ja, jag vet inte. Det är som sagt, det är, ja, det är bara liksom som det är nu. Alltså, man tar sig för pannan, helt enkelt. Sådär, och ja, hur är det med FN egentligen alltså? Ja, det verkar ju som att det liksom, ja, en del börjar ju liksom protestera lite och säger då liksom att FN är inte liksom ändamålsenligt överhuvudtaget, eller ska det liksom, ska vi överge skiten eller lägga ner skiten eller ska vi reformera skiten? Jag vet inte om ni har hört något om det sådär alltså. Jag har ingen aning faktiskt. Har vi sagt något om det där med nuvarande form och tappning på FN? Ingen, han Mr. Chance, han var ganska bra va? Mm. Och den där vicegeneralsekreteraren Eliasson, John Kenneth där, han var ju också en bra kille alltså. Mm. Var han eller så? Ja. Ja. Tryggve Lee där också var en fin jävel alltså. Mm. Och jag vet inte om Hauge var kanske också en inblandad i den här svängen också. Ja. Jag vet inte. Hammarskjöld hade ju andra idéer. Det gick inte så bra. Det var inte så populärt. Nej, det var ju inte det. Jag vet inte. Det är konstigt. Det kommer tillbaka det där på något vis. Alltså. Ja. Det är obra alltså det här med FBI och CIA. Och frågan är ju alltså om de här strukturerna överhuvudtaget ska finnas. Vad ska man med dem till? Vad gör de för någonting egentligen ens? Ja, det där är, FBI instruerar sina agenter att omklassificera fall som inhemsk våldsbejakande extremism alltså. Är det någon jävla, eller något jävla opinionsbildningsfrieri det här de håller på med? Hur kommer det sig att de har anställda på tidningar? Sånt där? Hur kommer det där sig egentligen? Är inte det lite märkligt? Jag menar, om tidningar som sådär, journalister ska vara liksom förmedlare av verklighetsbilden alltså då. Mm. Ja, jag vet inte, det är svårt. Eller kanske inte är så svårt om man tänker efter alltså. Mm. Ja, ja, det är klart det måste finnas en massa våldsbejakande extremism alltså för att verka motivskapande. För till exempel en starkare polisiär ordning. Mm. Det där med glasmästarens barn alltså, det är en konstig lek. Ja, det är konstigt alltså, det måste man ju säga. Faktiskt. Ja, och så har vi det där med Venezuela och det där med asfalt och Nynäs Petroleum och såna här grejer. Och det går jävligt dåligt där alltså. Det måste dras ner där. Mm. Vad är det där för bolag egentligen? Vad finns bakom det där? Nynäs Petroleum som finns i Venezuela. Där. Ja just det. Mm. Och det där med bitumen till asfalten har nog med saker att göra också tror jag. Ja, det där är inte så lite som man tror alltså. Det har gått ett struligt i Venezuela länge också. Mm. Undrar vad det beror på. Ja. Det blir nog inte så bra det där för det företaget och det ska det inte vara heller. Så det är bra med den saken. Jaha, och så har vi ju det där med Hunter Bidens olika förehavanden och tänk om Kina har mer på familjen Biden än vad som faktiskt är allmänt känt redan alltså. Och Joe Biden har haft telefonmöte då med Xi Jinping och jag vet inte om det, ja, var det så bra det för Biden när Xi Jinping säger att då varnar alltså Biden för att inte leka med elden när det gäller Taiwan och samtalet sker i en tid av ansträngda relationer mellan de båda länderna. Det, ja, det verkar konstigt alltså.
Den senaste spänningen mellan länderna är representanthusets talman, Nancy Pansy Fancy liksom. Och hennes planerade resa till Taiwan. Alltså hennes gubbe har sålt några aktier, Nvidia-aktier, och det var någonting med några komponenter, var det inte det? Mm, jag tror det var någonting med något sånt alltså. Mm. Ja, ja. Det verkar kinkigt det där alltså. Undrar om Nancy har fått oemotståndliga erbjudanden. Jag tror nästan det faktiskt. Ja, ja. Taiwan då, en ö som är självstyrande men som Kina ser som sitt territorium. Peking har sagt att de skulle betrakta en sån resa som en provokation. Alltså. Ja, de som leker med elden kommer slutligen att bränna sig, och jag hoppas att man från USAs sida är fullt medvetna om det här. Så Xi Jinping, eller ska han ha sagt i alla fall till Joe Biden enligt det statliga nyhetsbyrån Nya Kina. Vita huset uppger att Biden och sin sida framhöll att USAs inställning kring Taiwan kvarstår alltså. Vad gäller Taiwan så betonade president Biden att USAs inställning inte har ändrats, så att USA starkt motsätter sig ensidiga försök att ändra status quo och underminera fred och stabilitet kring Taiwan-sundet, heter det i ett uttalande. Ja, Pentagons talesperson John Kirby sa på onsdagen att det är viktigt för Xi och Biden att höras regelbundet. Presidenten vill vara säker på något vis, alltså på att kommunikationen med president Xi fortsätter vara öppen, eftersom det är nödvändigt, sa Kirby vid en pressträff i Vita huset. Jaha, det han upplever det behov i alla fall då. Ja. Det finns frågor där vi kan samarbeta med Kina, och det finns frågor där det förstås är friktion och spänningar. Kirby nämnde en rad områden som skulle tas upp under samtal, där bland spänningarna kring Taiwan, Kinas aggressiva beteende i den pacifiska zonen, alltså regionerna utanför Taiwan. Alltså. Det är konstigt att det blir så liksom hela tiden. Det är inte USAs fel alltså. Det är liksom lite märkligt. Det är nästan så det är meningen att det ska se ut så också, så att folk ska reagera på. Jag vet inte. Känns det lite så i alla fall. Ja, det får man nog säga. Ja. Spänningar i den ekonomiska relationen och Kinas reaktion på Rysslands krig i Ukraina. Ja, jag vet inte. Ja. Det är ju spännande nu, det får man säga faktiskt. Och EU-toppar kan avlyssnas via spionprogram. Ja, vem vet alltså det här med geofencing och så vidare. Kanske det här har varit jättelänge. Sa de inte någonting om att de hade allt redan innan? Kan det ha varit så alltså? Kanske har varit så. Och så till 22 där med Space Force. Det kanske har varit klart hela tiden egentligen. Det kan ju vara så. Faktiskt. Det kan ju ha varit så. Ja, som sagt alltså. Och Storbritannien i diplomatisk strid om att ta bort rapporträttigheter från könsförklaringen alltså. Ja, det där är ju liksom lite som det är nu, får man nog säga. Det här med kön och sånt där, det får vi nog. Ja, det är som det är helt enkelt. Som sagt, ägardirektivstyrda media är ett måste i kommunistdiktaturer. Det är naturligtvis inte ens en fråga, utan lika givet som den som vill slippa ur ett sånt fruktansvärt grepp får vända sig till mer altruistiska intressen. Wallenberg köper alltså tv-station i Taiwan alltså. TV-kanal. Är inte det bra? Eller är det liksom... Det är ingen optik i det här. Det är inget syfte bakom det där. Exponering. Nej, jag vet inte. I så fall vet jag inte. Det kan jag säga så här. Det kan man säga. Jaha. Och
Xi Jinping, han är alltså inte så road av utländska interferenser i Kinas inre angelägenheter. Det här med One China till exempel. Det är lite speciellt alltså. Mm. Och det här med djupa staten. Ja. Donald Trump säger det rakt ut nu. Men han vet inte vad han snackar om. Nej. Det finns inte det. Det är bara hans jävla noja liksom. Mm. Ja, men då är det ju så. Men han verkar ju vara överens med de här andra världsledarna. Det man verkar han ju faktiskt vara. Va? Och ur det perspektivet så, ja, då är det nog vad det är. Faktiskt. Mm. Det verkar vara som vi som svenskar har suttit och sågat den här grenen vi sitter på innanför oss mot stammen till. Jag vet inte. Ja, det är det som det är alltså. Mm. Det verkar ha varit något dataintrång i det federala domstolssystemet alltså i USA. Ja, det är ju konstigt. Nu också. Har det varit manipulationer där? Tror. Ja, vad har man gjort egentligen? Mm. Ja, det kanske kan läcka där, jag vet inte. Det är mycket speciellt alltså. Det är mycket, mycket speciellt just nu. Ja, som sagt, riksdagsvalet smygstartar och nu kan utlandssvenskarna brevrösta och vallängderna eller röstlängderna är vad de är, va? Och det kan man väl konstatera. Lämna en del övrigt att önska för befolkningen. Mm. Det gäller att befolkningen blir medveten om det också. Annars kommer det inte förändras. Det är där lösningen ligger på det. Och som sagt, Jack Ma, han har avsikt att ge upp det här med Ant Group nu. Och ja, vad kan man säga om det alltså? Det är väl, kan vara bra kanske. Kanske det. Och Ågestaverket som vi brukar prata om där man kom på att man skulle bygga så nära Stockholms city. Ja, jag har helt enkelt slängt i containrarna nu, kärnkraftsanläggningen alltså. Det var lite dumt. Mm. Undrar varför. Var det en sån här liten modulär reaktor där? Redan då alltså. Ungefär sådana ubåten vi pratade om. Mm. Jag vet inte. Märkligt alltså. Ja. Det är ju... Ja, det är en demokratisk rättighet då. Det är samma person i den här Daniel som är i Aftonbladet, som är på TV4 morgon, som är... konstigt alltså. Mm. Ja. Det där är ju lite speciellt alltså. Ja, det där är demokratins hövgoborg vi befinner oss i, vi är ju så alltså. Och som sagt, 100 000 i månaden för att värma villan, va? Det är, nu jävlar i alla fall alltså, då måste de reagera tycker jag, annars blir jag lite sådär förvånad i alla fall. Det, ja, de blir i alla fall urfattiga på ett par månader, svenska befolkningen, det är helt jävla säkert. Det har de inte råd med, så det är, ja. Och som sagt, energin i Tyskland är vad den är just nu med den situationen. Och ja, vad ska jag säga? Det är för jävla tråkigt med de här sönderbobbade biolabben då. Det är tråkigt alltså. Det blir, ja, det blir försenat det här viruset som skulle komma nu, säger Bill Gates alltså. Och det är ju lite synd alltså. Tråkig historia. Mm. Ja, lite sarkastiskt i alla fall. Det är som det är då, och ja, vi får väl som sagt hoppas på att det här går på bästa möjliga vis då, att det inte behöver bli för mycket friktioner och sånt alltså. Och som sagt, många är rätt illa ute i det här kan vi väl säga så här, och H&M letar köpare till sin ryska verksamhet till exempel, och det är väl inte så bra. Lukas Lundin dog också, det beklagar väl sorgen i och för sig, men ja, han kanske hade haft fingrarna i lite för många kakburkar under sitt liv helt enkelt. Och ja, som sagt, historien kommer komma i kapp Sverige. Hej, vad det går nu. Och resten av omvärlden ska helst inte göra upptäckten att vi skiter i allting. Alltså, att 80% av den här befolkningen är träskallar, alltså det får vi leva med helt enkelt. Men vi måste ju så att säga visa att vi har faktiskt en procentandel av befolkningen som är villig att ställa sig upp för rätt saker också. Som faktiskt har förstått det här med
vad moral är för någonting, alltså den känslomässiga kompassen vi orienterar oss efter alltså. Och att egennytta kanske inte ska vara den främsta ledstjärnan för ett samhälle, en samfunktion, eftersom det bygger på enskild nytta. En samfunktion är ju inte enskild på det viset. Även om det är bättre för alla, så den kan vara av nytta för alla också om den är en allmän funktion och så. Mm. Men en enskild kan inte vara allmän. I den meningen i alla fall. Och turkarna hyllar naturligtvis då vår ryske, eller den ryske presidenten här. Och det är ju lite tjusigt, och vi har ju återigen vill ju slå ett slag för att ja, det kommer att bli väldigt bra det här. Vad det lider. Så är det också. Det är ju... Mm. Det är helt säkert faktiskt. Ja, och med det, kära vänner, så kommer det väl bli intressant framgent. Helt säkert. Och en sak i alla fall, helt säker också, det är att ni är jordens vassaste internetpublik nu. Och det är med stolthet jag gör det här med er, det måste jag säga. Ni är fantastiska, det är så roligt, ni är så duktiga helt enkelt. Och det är jättemånga som faktiskt drar jättebra slutsatser och analyser. Helt fantastiskt. Ja, kära vänner, då säger vi väl så att vi gör väl lite helg här helt enkelt. En sommardag som denna, och sen så hörs vi senast på måndag, men jag tror vi hörs imorgon redan om jag ska vara ärlig. Jag tror att det blir så den här gången, nu kommer vi inte undan helt enkelt. Nåväl, hur som helst, trevlig kväll, absolut senast måndag så syns vi. Hej!